Där, men får inte tag på pucken. Det är Bork istället. Haller. Och det är trassligt värre där nere. Framför McLean. Det är inte slut, verkar det som. Öst behåller pucken och trycket. Och där kommer skottet. Inte riktigt fram. Och Säckik som sköt. Och så miss i blå linjen. Och det är två bästspelare mot Poppa. Räcker inte. Gretzky inne igen. Där har han pucken. Passningen går inte fram. Det är mycket som har lyckats för Gretzky idag. Maller till taket. Och så är pucken i mål där nere istället. Och så är det 12-6. Ja, det var väl Maller som gjorde det målet. 12-6, Maller nummer 9. Och hela kedjan med Tocket, Sakic och Maller som var inblandade den. Men det är klart, det var ju ganska dåligt förut. Det var väl Steve Lamer som kom fri, tror jag. Nummer 27, och kommer så fri och inte ens träffa mål. Ser vi här. Och pucken dansar in i mål, Kirk Maller. 12-6. 2 minuter och 10 sekunder kvar och nu är Mario Lemieux inne igen. Där får han tag i pucken och skulle ha fått tillbaka den, men då genomskådar naturligtvis försvararna den där situationen att Lemieux ska ha pucken hela tiden. Och det är lätt att täcka upp passningsvägarna. Emilio Lemieux i samma kedja nu. Tillsammans med Propp. Det var i första uppställningen. Här är Propp. Det är Duchesne som bryter. Nili ut ur zon till Lemieux, kunde det ha blivit. Chelios täcker upp och så får de skynda sig ut ur zonen innan Chelios kan gå in. Messier till Kurri. Kontring av väst. Och det får aldrig in den passning. Och så Lemieux. Lemieux. Ensam är han. Härliga dragningar. En minut bara av perioden. Ska Mario Lemieux få göra sitt femte mål? Ingen avblåsning. Doug Wilson i pucken. Stoppas av McLean, målvakten. Bara en halv minut kvar snart. Inga tecken på att Lemieux skulle få göra ytterligare ett mål. Joe Malden skjuter en gång, skjuter två gånger. Och det tredje gången så blir det mål. Och då är det inte Joe Malden, utan då är det Doc Smail som slår in pucken till 12-7. Och då återstår bara 25 sekunder. Ja, det var väl hysteriskt vad man ute efter det femte målet för Lemieux. Och det var gör väl att västlaget fick det ganska tacksamt och fick lite extra chanser. Men det behövs en par returer då ifrån Popa för att det ska bli mål. Det är skott först och sen är det ingen som tar mallen. Får chansen en gång till innan Smail kommer fram och slår in pucken. 12 mål mot 7 för Wales. Öst alltså mot Campbell West. Sista attack här nu från öst. Men McLean klarar. Den prover målvakten. Och där är matchen slut. Publiken reser på sig och hyllar öst. Prince of Wales Conference som har slagit väst. Clarence Campbell Conference med rekord. Siffrorna 12-7. Och över 16 000 människor står upp och hyllar framförallt Mario Lemieux. Pittsburghs egen store center som har gjort 4 mål den här kvällen. Och det är väl ingen tvekan om vem som kommer att väljas till kvällens mest värdefulla spelare. Nej, det är ju riktigt. Det ska ju vara Lemieux. Det är kul att få se. Nu är det här en speciell typ av ishockey. Det är mycket under uppvisning och karaktär över det hela. Men samtidigt har vi fått se då
de bästa spelarna i NHL, vad de kan göra när de får spela ganska fritt i sina bästa stunder. Det var väl bara den här killen som inte hade någon stor dag idag, Gretzky nummer 99. Men det var andra som var väldigt bra istället, som den här Lemieux. Och sen att det kommer fram en del nya spelare i NHL som vi inte har sett så mycket av tidigare i båda lagen. Tänker på den här Sakic nummer 19. Maller har vi ju sett tidigare, men det var en hel hög nya intressanta spelare. Trots att målvakten där Poppa. Ja, Poppa. Målvakten. Poppa mycket mycket bra, den här nya killen från Buffalo. Men överhuvudtaget så visar det finns så pass många skickliga ishockeyspelare i NHL, så de kanske lyckas med att få ihop ett antal nya lag som man håller på att kämpa för nu i National Hockey League. Man pratar om 28 lag istället för 21 om några år. Ni som önskar er offensivt spel, många mål, härlig snabb ishockey, tror jag har fått ert lyftmäte. Vi lämnar härifrån Civic Arena i Pittsburgh efter Mario Lemieux galaföreställning och konstaterar att Wales, alltså öst, slog West Campbell med 12 mål mot 7. Tack ska ni ha.